Tja, välkomna till en hel video här på kanalen. Idag så sitter vi i NHL som vanligt och vi ska börja på den nya serien. För idag så börjar JVM. Och varför inte då ta det och spela det i NHL? Det kommer bli riktigt roligt. Vi ska köra en ny, för jag gick in och bara kollade hur det såg ut så. Så man har någonting och har någon liten aning om vad som kommer hända. Men vi kommer välja lag. Jag har försökt att byta trupp. Det har inte gått, för att man får ju, när man gör dem där så blir det egna lag, vilket är, ja, det var jättekonstigt. Så att jag lyckades aldrig få riktiga laget som kommer gå in. Men vi kör med gamla som var förra året. Så det blir ändå nice. Alltså så här, det är fortfarande juniorer. Några av dem är ju kvar i år, och andra är inte kvar. Så enkelt är det. Vi kommer köra, tänker jag oss, att vi kör 3 minuter. Vi drar ner den på 3 minuter. Vi stänger av skador faktiskt. Vi stänger av skador. Det är inte lika roligt när det blir skador. Inte när vi ska köra det här. Vi stänger faktiskt av det. För att annars kommer de här tråkiga skadorna som inte behövs. Och det känns lite som att vi vill ha skador på. Vi kollar inställningen här också. Ska vi, han får inte styra. Ja, den kan han faktiskt få styra. Men redigera kedjor, det gör vi. Det kan vi göra, det blir bra. Så, då har vi löst det. Let's go, då kan vi bara starta den här turneringen. Vi kommer spela med Sverige, vi kommer vara dunder. Det kommer bli nice. Det här, vi ska gå och vinna hela skiten nu. Idag i alla fall, vad blir det? 10:30 spelar Sverige mot Ryssland, va? Visst är det? Visst är det Ryssland? Jag tror det är Ryssland faktiskt. Så att det blir nice. Så vi ser vilka vi har här nere. Vi har Ryssland, vi har Slovakien, sen har vi USA. Och sen borde ju Schweiz komma typ 31 kanske. Jag kan kolla in det här nu. Så har vi spelschemat redan klart här. Jo, Schweiz kommer den 31. Och sen i januari så kommer vi få direkt. Så får vi. Vi får Ryssland igen, Slovakien, USA och Schweiz. Eller? Nej, vänta, nej. Så, det här var ju fortfarande i december. Ah, men. Okej, okay, så att vi har de här matcherna. Det är de vi har. Och sen blir det väl slutspelet sen då. Jag tänkte att man spelade 2 gånger, men det gör man inte. Jag vet inte varför. Men vi kan gå in och redigera kedjorna, så får ni se vilka spelare som är med i truppen. Jag tror ni, om ni inte redan spelar här så vet ni det. Vi har vi har Raymond Niederbach. Han är med fortfarande. Jag vet inte, är Noel Gunder med? Nej, det är han inte, va. Kostmar är inte med, vet jag. Holmström inte är med. Holtz är med. Raymond är inte med. Så att vi har 2 stycken som är med. Jag vet, jag är osäker på Gunnar. Alltså, jag är riktigt osäker på Gunnar. Är Nybäck med? Jag tror Nybäck är med. Olausson är med, vet jag. Han är inte med. Heinemann är inte med. Sundsvik är inte med då. Då Söderholm inte heller med, för de är 20. Då är inte han heller med. Ska vi se Gunnar. Gunnar är då inte med, eftersom han är 20 år sedan. Ja. För att nu har det gått ett år. Det borde vara så. Det borde vara så. Så att Gunnar är inte med. Så vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 som inte är med. Raymond är inte med för att han inte får. För, alltså så han får inte dra. För Detroit. Broberg är inte med, va? Nej, det är han inte. Vi har Björnfort inte heller med. André. Han är med. Han är med 100%. Och sen Söderström är inte med. Johansson är inte heller med. Och sen har vi Hedström inte heller med. Alltså det är ganska många som inte är med. Men det gör inte så mycket. Vi ska kolla målvakten här bara. De båda. Arnefelt är ju inte med. Men där ska det ju vara.
får se vilka vi har som strukna. Vi har Kalle Klang. Vi kan ju byta in Kalle Klang och köra han istället. Vi kör så faktiskt. Kan vi redigera kedjor? Hur gör vi det? Använd spelare. Målvakter. Kalle Klang. Let's go. Så, ersätt. För Wallstedt är ju med. Och sen är Kalle Klang. Det är de två som ska köra. Men Kalle Klang är riktigt dålig här, by the way. Men ja. Extra, ja. Vi kör så här. Det får bli så, de här linesen. Jag tror den här kan funka. Jag skulle vilja typ ta upp Holtz bara. Köra Holtz i första. Den känns ju bättre. Ska vi se här. 66. Fattning vänster. Egentligen så vill man typ ha Söderblom. Men han vänster också. Vänster. Alla vänster. Jag har en höger. Det är Kosman just nu. Nej, vi har två höger. Gunnlev vill vi ha där då. Byt ut så. Vänster, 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 vänster. Höger på Holtz. Höger på Raymond. Frågan är, vi gör så här. För att vi ska få det här bra så byter vi upp Gunnler och kör så där tror jag. Och så kör vi upp Holmström i första. Så där kan vi bra. För då får vi fortfarande höger skyttarna där. Det är ju bara typ, jag vet inte hur bra Kostman är i tek. Kan vi se det? I tek, vem är ska vi se om vi har någon som är bättre i tek än han, så kan vi typ tek. Vad ser man tek på han? Försvarskisko. Jag ser inte tek. Vad är det här? Där, 65. Kan vi se om någon annan har bättre tek på riktigt? Har Heinemann bättre tek? Ska vi flytta upp han? 68, vad hade Kostman? Vad hade Kostman? 75, oj oj. 65. Nybäck då, snälla. 68, oj ja. Vi gör väl bara så att vi flyttar upp så. Och sen flyttar vi upp Heinemann där. Kostman kör vi där. Så där blir det. Så där får det bli. Yeah. Man vill ju köra Raymond och Holtz i samma, jag vet. Men nu får det bli så där. Just det, vi måste ta bort en målvakt. Tillbaka till rädda dig. Fan. Okej. Okay. Målvakter. Alternativ. Strykspelare. Så, ja. Så blir det. Då är det done. Då kan vi faktiskt börja köra vår första match idag. Och vi ska möta Ryssland. Vilket blir done. Det ska bli nice. Vi ska krossa Ryssland. Det är dags för det. Så vi hoppar in. Spela matchen. Tänker jag, vi kör hela matchen. Vi kör ändå så här 12 minuter. Så det blir nice. Så vi kör. Fast de ska ju ha dem. Eller kan vi köra hemma då? Jo, det kan vi faktiskt göra. Jag tror vi kör så här faktiskt. Får vi se hur det här går. Det ska bli kul med JVM. Jag är riktigt taggad. Typ första matchen är vid 8 idag. Någonting. Då skulle det vara Tyskland, Finland-Tyskland va? Tror jag. Om jag hade kommit ihåg rätt. Men sen spelar Sverige mot Ryssland då. Tyskland, Finland blir det. Jag menar Tyskland, Finland. Sa jag Ryssland? Jag tror jag sa Ryssland. Men i alla fall, det är Tyskland, Finland klockan 8. Någonting, 8, 9. Vi förlorar första teket, det var inte bra. Björnfot går ut och sätter den där. Prober. Sätt den på mitten på Niederbach. Kan vi skopa den? Åh, oh, mellanbenen. Mellanbenen ändå. Ska vi se här. Kan vi bara få en liten lucka och gå med någon av spelarna. Så ska det ordna sig. Det är ändå 3 minuter. Så det kan ju, alltså det går ju fort. Perioderna går riktigt fort.
För annars är man ju van med, vad är det, 4 minuter tror jag. Jag vill ha scopen, jag vill ha scopen in bara. Raymond, kan du gå upp där? Alltså det där är lite tråkigt att han får den. Jag ser inte om jag känner... Är Mishkov med till exempel? Är han med i Ryssland? Var han med förra året? Det minns inte jag. Och Holds fick ett bra läge, men det blev ingenting på det. Men jag är riktigt taggad på den här truppen vi har nu. I JVM. Det kommer bli riktigt roligt. Den saknar ju lite av de här superspetsspelarna. Men jag tror det ändå kan vara bra. Jag tror vi har ett bra lag. Alltså det är ett bra lag fortfarande Sverige har. Så jag är riktigt taggad på att se hur vi kan göra. Och hur långt vi kan gå. Vi har en bra grupp också. Det är bara Ryssland och USA som ska vara svårast. Och sen är Schweiz är ett svårt lag också. Slovakien ska vi vinna över. Det är ju ganska klart. Men Slovakien börjar ju bli en hockeynation som kan bli svår att möta. Vi vänder och vrider. Söderström. Bortre. Nej. Oj, oj, oj. Holds kommer ner. Hur är det ens möjligt? Hur är det ens möjligt? Ah, man. Ja. Vi får se. Kan vi försöka fixa en snabb kvittering här? Nej. Alltså de får in allt just nu. Det är inte bra. Det är inte bra just nu. Jag ser på backarna också att jag har fel inställningarna. Vi vill ha nära buren. Så där bakom kassen står vi mål så. Ska vi se här. Ska vi vinna den här teken bara? Nej, det gör vi inte alls det. Men Gunnler vinner pucken. Vad är det för superräddning då? Han får den dock på backhand, men det är fan svårt ändå att finna den då. Gå upp lite med Björn, fort, bara stressa lite. Jerselius, kan du bara få den på? Gunnler kommer här som en... Jag vet inte, fan, han bara kommer där. Perfekt. Jerselius. Jag ser Heinemann. Stod ganska bra där, men nu tappar vi pucken. Nu kan det vara 3-0 i baken här. Det kan vara mardrömsläge i första matchen. Heinemann. Ska vi hitta någon som är... Nej, ingen är bra alltså. Bjerselius. Nej, den ligger ju där bara. Kan vi bara få peta på den? Det är Bovrov i mål också. De har ändå... Jag vet inte, jag har inte koll på tyska laget, vilka som är med i år. Jag vet typ Mitchkov, det är den som... Alltså han är sjuk. Ni kommer ihåg den storyn jag löp om, vad heter det, Sorron. Alltså han är sjuk. Mitchkov är sjuk. Han är farlig. Han är livrädd för det. Eller det ska bli jäkligt kul att se han. För han är ju någon som kommer kunna bära Ryssland. Varför kan jag inte bara få in pucken här? Jag är så nära. Och så tar vi utvisning. Det var inte bra. André. Det är 4-0. Det är 4-0. Nej, 3-0 menar jag. Jag tänker pucken med mitt liv just nu här. Kan jag bara få tacklan och få tag i pucken? Så ja. 3 sekunder kvar. Det är farligt. Det är riktigt farligt. Vi är väldigt tillbaka tryckta. Vi bara rensar den där. Vi måste ju få den här perioden att bli badander som vi gjorde. Men sen tänker jag typ att vi försöker få den här bara utvisningen gå. För jag tror vi behöver 5 man för att göra målet alltså. Jag tror vi behöver 5 man. Vi kan inte göra det i bokspray tror jag. Jag tror inte vi behöver bara få in målet. Så börjar vi skapa lite spänning. Vi får vinna teken ändå. Vi tappar pucken ändå. Björnfot, gå ner, bara var i vägen. Var i vägen. Björnfot till Raymond.
Raymond. Åh, man, den är så nära. Den är så nära för Raymond. Raymond kommer ju vara, alltså han är typ viktigast på riktigt, för jag tror han är bäst rated av alla spelare. Så vi lägger ut den på Raymond, så kan vi göra mycket. Hur blir... Ah, just det, be offside. Be offside på den där, det är inte bra. Men det är bara 2-0 upp. Alltså det går ju fort. Vi stressade över ryssen. Sådär ja, vi gör det. 1-0. Söderström, let's go. I shorthander också. Det är bra, det är bra. Vi får till den. 1-2. Nu behöver vi ett mål till för att göra det här. Söderström. Kan vi göra typ liknande mål? Eller kan vi få över en på... Holtz. Holtz. Holmström. Holmström får läget. Ah, du, den går väldigt stolpen den där, tror jag. Tror han går på armen och sen stolpen. Holtz, kan du stressa på lite där? Så. Söderström upp och poka lite. Klang står faktiskt. Det märkte jag nu. Klang får faktiskt stå första matchen. Det är bra. Det är ganska vågat av coach. Att sätta Klang som första keeper. Som var sämre rating. Mot Ryssland. Varför fick inte typ Klang stå mot... Vad heter det? Typ Slovaken. Nej, men Klang har gjort det bra ändå. Jag blir uppäten här. Men Bjerzelius. Till Heinemann. Heinemann. Ja, vi försöker gå runt där. Vi försöker få den runt. Johansson. Ah, Heinemann tar en utvisning där. Den där. Yeah. Använder ryggen precis ifrån. Ska vi försöka klara av den här också. Var lite jobbiga. Han får ändå fram ett skott. Björnfot har pucken av någon anledning. Vi dör med Niederbach. Men Björnfot är jobbig. Titta på Björnfot. Oj, oj, oj. Niederbach. Blir back från ingenstans. Björnfot kommer som... Jag vet inte fan, Björnfot, han är... Han är sjuk i huvudet, kolla på han. Nu går han igen, nu går Björnfot igen. Vi går bara ner med den. Det är det enda vi gör. Försöker få in den. Framför. Bovrov. Och vi får det. 18 sekunder kvar på powerplayet. Det kan bli spännande. Alltså vi... Jag tycker ändå vi kommer in mer och mer i matchen. Vi kommer in mer och mer i matchen. Och efter målet så har vi fått en utvisning. Men... Alltså annars tyckte jag det kändes bra. Vi började ju få in, komma in. Vi kommer ju in framför mål, det är det. Det gäller bara att vi måste klara omställningarna när ryssen kommer här bara. Kan vi få in den där på Heinemann? Han missar pucken då. Heinemann missar pucken, sen vet jag inte om det var typ Gunnar eller vem det var. Snurra. Ah, jag försöker få bort ryssen där. Söderström. Tjuff. Nybäck, Nybäck. Ah, bra ändå. Bra krigat. Ah, kan vi bara hitta luckan? Jag ser Holtz där, till exempel. Ah, hur ryssen kan bara gå om till. Bra, Kalle Klang. Va? Han får in från ingen vinkel. Det är inte schysst. Jag tänkte så här, han gjorde det bra, Klang. Klang gjorde det skitbra där. Han bara, jag tog första stolpen, sen gick han på bort. Det var liksom, det blev lite med fotboll där. Målvakten går och tar bort det. Typ. Men ja, det blev 3-1 där. Får försöka lösa ett till mål här. Vi är ändå på honom.
Kom igen, Bjärs. Vad hände där? Han bara åkte och tappade pucken. What the fuck, det har jag aldrig varit med om. Sänk han. Klang. Jag tycker ändå han har gjort en bra match, även fast han släppt in tre mål. Men typ tredje målet kan han inte göra så mycket åt. Jag tror inte han kan göra så mycket mål av alla egentligen. Sådär. Vi ligger fortfarande under, men vi har gjort vårt mål. Första delen utav perioden så är det jag som alltså styr spelet. Sverige styr spelet här. Men i slutet så blir det någonting att ryssen bara blir proffs. Kunde vi inte bara, alltså Holmström, kunde inte du bara följt med lite där och åkt på insidan, så hade jag kunnat ha släppt pucken på dig. Men Björnfot har 100% varit bäst. Det där behöver utvisning alltså. Broberg tar ju utvisning. Nej. Nej, alltså jag tycker bara, nej, det har varit oflyt i matchen, va? Har det 100% varit. Utvisningar som inte ska vara utvisningar. Söderström upp till Kosmar. Kosmar, kan du jobba hitta luckan där? Så blir det nice. Kosmar upp till Söderström. Vi har 16 minuter på oss att göra två mål för att få den i alla fall över till förlängning och få med oss någon poäng. Vi har Raymond där nere. Alltså, Kalle har ju ändå, han får ju ändå alltså tag i pucken. Han gör sitt jobb. Han gör sitt jobb. Han gör sitt jobb. Men alltså jag tror inte det hade gjort någon skillnad heller om vi hade haft Wallstedt i mål. Det hade inte gjort någon skillnad. Och nu har vi Raymond. Åh, jag trodde vi skulle få Raymond på den där. Jag skulle lagt den på sås alltså. Jag skulle haft sås på den där. Vad har vi Raymond? Vi lägger sås på Raymond. Raymond. Raymond bortre. Nah, Bovrov. Alltså han är bra med plocken alltså. Han är riktigt bra med plocken. Vi får väl se hur, om vi kan lyckas få in den här andra pucken. Vi behöver liksom Johansson, du är suger. vi får ett skott på mål. Det är, alltså skotten, det är lite så mycket man betalar för att göra målet alltså. Alltså det är lite så här fusk. Ryssen är ju dopade något, alltså jag vet inte. Det känns som att de här 50-50 duellerna, alltså ryssen vinner alla. Nyberg, kan du, nej, han får ju hjälp av domaren ryssen. Alltså ser ni hur stora ryssarna är eller? Det där skottet, alltså det där var ju typ ingenting. Oj oj oj. Det är dåliga skott, det är dåligt allt. Får vi se. Om vi kan göra det här. Jag tror, alltså det här är svårt. Vi har 10 minuter på oss att få in två puckar. Det känns tungt alltså. Alltså den där är faktiskt inte långt ifrån. Heinemann. Björn Kjellius. Han tar den där också. Bovrov, vem är du? Vem är du? Vem är han? Han tar allt. Jag gör mitt allra bästa för att få in pucken. Men Bovrov, han är sjuk i huvudet. Och sen kommer sån här jobbig jävla kontring också. Aja. Kosmar, sänk han. Bra, Kosmar, stick nu. Nu sticker vi. In, Söderström. Upp, nej. Här var Söderström.
Sällström, Sällström. Han blir dödad. Ett mordförsök på plats. Sänk han. Bra där. Men du, ta pucken. 4 minuter kvar. Söderström upp till Kosmar. Sundsvik snipa in bara magen. Bra. In med första line. Jag tror vi får göra lite justeringar i linesen, för att jag tror vi behöver tyngd faktiskt i första. Vi behöver riktigt mycket tyngd. Vi har just nu Niederbach och Raymond. Och de behöver en till. Och jag tror vi behöver Holtz alltså. Även fast han är inte har sitt riktiga skott så. Men jag tror vi kan lösa det ändå. Alltså Björnfot. Släpp han. Alltså Björnfot är big diff. Alltså han är difference. Det är han som har gjort allt för oss. Björnfot är 100% matchens stjärna. Vi har 40 sekunder på oss. Björnfot. Niederbach dog där. Rest in peace. Bara var lite jobbiga nu. Vi har 28 sekunder på oss. Olausson får läget att komma upp i alla fall i anpasszon. Jag försöker få den på bort där, men det går inte alltså. Han är... Bovrov är sjuk i huvudet. Så enkelt var det. Bovrov har räddat ryssen. Vi kan inte göra så mycket. Kalle Klang gjorde allt han kunde, men han kunde inte matcha Bovrov. Det känns lite. Även kolla på Kalle, han har ändå gjort det bra. Men vi förlorar med 3-1. Inte drömstarten vi ville ha. Men vi gör det bra ändå. Alltså så här, det är Bovrov. Alltså han är sjuk i huvudet. Jag vet inte om han ska ha matchens stjärna den där, men han har tur på målen. Vem var det som gjorde Sveriges mål? Vem var det? Det var Söderström va? Det var Viktor. Det är Viktor. Jag tror det var Viktor. Det var Viktor. Det blev 3-1. Det är inte bra. Det är inte bra. Men det gör inte jättemycket. För vi kan ju fortfarande gå vidare. Vi behöver bara vinna resten. Stort sett. Men jag, det blir ändå bra avslut. Ryssen var svår. Ryssen var svår alltså. Ryssen var riktigt svår. Speciellt med Bovrov i mål alltså. Jag vet inte. Han kändes tung. Han var riktigt svår. Vi ligger sist i alla fall. Vi har USA, Slovakien, Schweiz framför oss. Och Ryssland såklart. Men vi tar dem i nästa avsnitt. Så går vi och spelar mot Slovakien i nästa avsnitt. Vilket kommer bli riktigt kul. Jag får se, den kommer typ om typ 2 dagar eller någonting. Men det blir riktigt nice det. Hoppas ni gillar dagens video. Tryck gärna på tumme upp, skriv en kommentar. Prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi i nästa video. Ha det gött. Hallå.